Albin. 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 Huh? Albin. Vad tycker du om tsunamin idag? Aha. Är du trött då? Inte så trött. Ska vi sova? Gå ut imorgon då? Nej. Bara sova. Ska vi säga godnatt nu då, tycker du? Va? Nej. Va? Oj. Blev det mysigt nu? Ja, men det är liksom mysigt nu. Ja. Stäng av kabeln. Ska vi stänga av, Albin? Ja. Hur gör vi det då? Godnatt, älskling.